Undrar jag. Nu ska vi se här. Om vi hittar. Ska vi se om Anton. Ska vi ha en pompom? Oh, den ville han ha. Jag tror han säger ja. Han säger ja. Huvudet ner. Ja, ja. Huvudet ner. Ja, ja. Huvudet ner. Ja, ja. Huvudet ner. Ja, ja. Ner, upp, ner, upp. Ja, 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 ja. Ner, upp, ner, upp. Huvudet ner och upp. Ja, precis. Du sa ja. Men så ska vi rimma på pompom. Då tror vi det blir pompom. Tänk om jag hade en liten pompom att ha som kompis i min som. Jag skulle ha den i en korg. Från stadens torg. Men jag har inte att säga, Anton. Du gillar det där. Du tyckte det där var toppen rolig. Titta, den var rolig. Du gillar den. Ja, vad bra. Då ska vi se. Nu har jag en sak att säga. Nu är det faktiskt färdigt. Det är färdigt. Ja, precis. Vi går till nästa sida. Vi säger hej då. Jag ser. Vi ska skynda oss. Nu är det slut för denna gång. Nu slutar vi med att sjunga en